och välkomna till lunchklubben. Idag är det måndagen den 25 mars. Vi ska ta upp lite grann om hur, alltså media, vi har ju varit kritiska till media i Sverige eftersom det i princip är monopol på ägarstrukturerna och det, de är en maffia anser vi. Och nu finns det ju fler exempel på det här rent konkret. Man har någonting som, det finns ju då en, vi ska gå in på vad det är för någonting, en publikation som heter Dagens Media, numera enbart digitalt. Och Dagens Media arrangerar då en högtidlig Stockholm Media Awards, alltså årets dagstidning på svenska. Då utser de sig själva, visar det sig, som vinnare. Och dessutom så har de mage att bli galet tokiga över att tidningsutgivarna lät Epoch Times synas. Jag har fått två inslag tydligen då. Ja. Det är en av de friska fläktar som finns, som jag läser så att jag kan då, och hinner. Ja. Och det är klart som fasen då att de får på pumpen utav då den här dagens media då, som är en sammanslutning som du berättade för mig. Jag har inte hunnit kika på det. Ja, ägs av Bonnier sedan 2018. Ja, och det är maffian. Bonnier är maffian. Det är de som står för censur. Va? Hälften av censuren i Sverige, om inte ännu mer förresten. Men de äger ju då även då TT, tidningens telegrambyrå, tillsammans med Schibsted. Alltså de två koncernerna. Så att det här med att konkurrensneutralitet i Sverige, fast vi har en myndighet som ska övervaka det, det är bara rent bullshit. Utan det här är ett sätt för dem att se till att ingen, att höja sig själv till skyar, det här är så pinsamt. Så att det inte de utser sig själva, va? De är vinnarna på årets dagstidning. Bland dem hittar vi Dagens Nyheter, Svenska Dagbladet och Aftonbladet. Inga andra. Det är så jävla kul här. Så men bilden jag visade var på Johan Taubert från Tidningsutgivarna. Han är vd där. Han stod ju på sig här då och sa det att vad fan då? Det är klart att det var ett event då där Dagens Media, de anser att Epoch Times är en tidning som sprider desinformation och konspirationsteorier. Och det var under det här årets dagstidning evenemanget då. Då lät alltså tidningsutgivarna Epoch Times synas vid två tillfällen och hemska saker. Ja, det är fan det klokt alltså. Och sen när Dagens Media då, den här Bonnier censurorganisationen, va, som frågar då vdn då, alltså på tidningsutgivarna, om han inte ser det som problematiskt att ge Epoch Times utrymme, så svarar han nej. Det var ju väldigt, väldigt rakt. Ja, det behövs ingenting annat. Det räcker med, man behöver inte veckla in sin förklaring egentligen, för vanliga människor som har sunt förnuft och är för yttrandefrihet och inte tycker om diktatur och liknande, de förstår precis vad Johan Taubert säger när han säger bara nej. Det behöver ingen förklaring, men det fordrar ju tydligen då Dagens Media då, som höjer sig själv då, sina medlemmar då, till skyarna, va? Och som mest förträffliga, va? Och alla andra som tycker annorlunda, de är konspirationsteoretiker. Det här är jätteroligt, tycker jag. Det är så jävla skoj som man fan alltså. Men en annan grej då, nu vet jag inte exakt, jag har inte lyckats ta reda på det, hur pass personalen på Dagens Media består av höga chefer på reklambyråer i princip, va? Som ju då är PK-människor. Ja, det är så är det. De lever ju på det. De lever ju på att PK-fiera. De skapar då så att säga ett varumärke då, som är falskt, men att folk köper det. Det är så det funkar, va? De har i alla fall inblandning i något som kallas guldspaden. Det är alltså pris i olika kategorier för bästa grävande journalistik också. Och vad hittar man där? På flera ställen i det program från SVT. Ja, det blir klokt alltså. Vadå grävande journalistik SVT? Ja, man tar sig på pannan som du brukar säga. Verkligen, det här är hög komik, va? Och jag tycker faktiskt att den är bättre än många av SVTs egna så kallade satirprogram.
som fanns i alla fall förr. Det här är ju riktigt roligt. De fattar inte själva hur de gör sig till åtlöje. Men det är klart, de flesta är ju mainstream, PK och hjärntvättade och naiva. Så att de hurrar ju såklart det här, tycker att det här är fantastiskt. Att det är tur att vi har dagens media, va? Då har de sållat sig till alla som är hjärntvättade och inte kan tänka själv. Det är tragiskt, bara ingenting annat. Men samtidigt är det jättekomiskt. Och heder åt Johan Taubert, tidningsutgivarnas vd, va? Sånt här vill vi friskt tänkande människor, självständigt tänkande, vi vill se mer utav det. Ja, det är verkligen hedrande för Taubert där, tycker jag. En annan grej som man kan flika in då, det finns, igår kväll så försökte vi se på Agenda med Anna Hedenmo som en återkommande programledare. Och då hade man plockat in någon expert där och skulle diskutera terrordådet i Moskva. Och då fokuserar man på hur brutalt de här terroristerna blir behandlade av förhörsledarna. Och det blev de. Ja, visst. Det är helt rätt, tycker jag. Ja, nej, men det tyckte de var förfärligt. Det var det de fokuserade på. Sen fokuserar de givetvis på att framhäva att Ukraina hade absolut ingenting med det här att göra. Nej. Det var inte alls på det viset. Ja. De hade en expert, om jag kommer inte ihåg vad han heter, från någon sån här idiotsmedia. Ja, nej. Det skulle aldrig gå, för att gränsen mellan Ryssland och Ukraina är fullt bevakad av militärer på båda sidor. Att de var på väg mot Ukraina och där var tappade gränsen, och att det dessutom den ena terroristens pass står i Ukraina, det har ju såklart ingenting med saken att göra alls, utan det är rena också konspirationsteoretikerna, alltså teorier. Så att det här genomsyrar hela samhället, va, den här jävla PK-korridoren, va, som är en förrädisk korridor numera. Det är inte bara politiskt korrekt, utan det är rena falsarier. Det är kollektivt bedrägeri att påstå någonting då, och bara visa den ena sidan då, som har väldigt taffliga argument. Alltså, var finns analysen? Var finns självanalysen hos de här mainstream-media? Va? Ja. Ser de inte själv när de lyfter fram? Ja, men de har ju tagit på sig det här IS, ju. Då är det ju alltså de. Är det grävande journalistik, va? Nej, det är ju inte det. Det här är Kalle Anka, kan jag säga. Men alltså, Anna Hedenmo, om vi tar henne då, det var hon som i direkt sändning under valvakan 2016, när det stod klart att Donald Trump vann det amerikanska presidentvalet, satt och grät i livesändning. Ja, hon är ju riktig kommunist, det måste man ju säga. Så att, men, och de vet ju var de står någonstans, va? De håller på det här viset, va? De är så självtvättade i hjärnan, om man säger så. Ja. Även de här journalisterna, de är ju stöpta då, alla på SVT i princip. Kanske finns en man kan hitta. Det tråkiga är att det vi exemplifierar nu, det är att journalisterna har övergått från att vara journalister till att vara politiska aktivister. Ja. Det är liksom det där det ligger, och Anna Hedenmo är ett tragiskt exempel på det. Ja, och det är riktigt tragiskt, va? Och aktivister för vem då? Ja, för staten. Ja. Den falska staten. Och det är klart, det är de som avlönar dem, egentligen är det inte de, utan det är skattebetalarna. Men de försöker, alltså de förstår ju det, vi får ju inga pengar, vi får ingen lön, jag blir chockad från min studio, mitt program, om jag inte säger rätt saker, va? Och då är det pengar, va? Det säger allt, va? Okej, man kanske inte vill bli av med jobbet, men det finns de som väljer att kliva åt sidan, va? Det här vill inte jag vara med om längre, trots att det är min försörjning. Jag skiter i det här. De har alltså etik, moral och ryggrad, och det saknas helt på SVT, skulle jag påstå. Ja. Det finns väl ett annat naturprogram, va, som inte är så kontroversiellt. Ja, men det finns det ju, men då köper de in dokumentärer helt enkelt. Ja, exakt. Precis. Va. Men det är inte lika känsligt hur grodorna i en viss myr rapar på våren som de här falska lögnerna kör i ett nyhetsprogram. Det är de som är vi vill åt. Ja, precis. Ja, men det är de så kallade nyheter. Okej. Okay. Ja. Epoch Times är för mig bara så här allmänt rapporterande, väldigt neutral och saklig publikation. Och den är dessutom, kan jag rekommendera, prenumerera på deras digitala. Det gör jag. Det är jättebilligt. Jag kommer inte ens ihåg vad det kostar. Nej, men de har ju, kan titta på introt på deras YouTube-kanal exempelvis. Ja.
där han står och talar om varför de, vad deras rättesnöre är, kan man säga. Mm. Och det är att alla ska få komma till tals, va? Mm. Och att det är sånt de vill visa, det folk vill höra, så att säga. Mm. Alltså ha en korrekt bild som är där man får se och höra båda sidor. Mm. Eller kanske till och med tre och fyra sidor. Olika, ja, men för. Och det och jag tycker inte de lägger någon politisk färg på någon. Nej, det tycker jag absolut inte. Utan det är sakpolitik, kan man ja, säga. Ja, verkligen. Rätt upp och ner, va? Och det hedrar dem. Att, det är inte de absolut mest seriösa, så att säga. Även om det är digital då, tidning, så om man tittar ja, på. Ja, men de finns väl i pappersform också? Ja, de finns säkert i pappersform också. Ja, det gör de. Ja, men, precis, va? Men det är, likväl så är det just innehållet där som jag tycker är bra. Epoch Times har gjort väldigt mycket riktigt bra grejer, kan man säga, som jag också har delat från mina kanaler. Vi har ju citerat dem flera gånger. Ja, ja. Men då säger Dagens Media, nu ska jag citera dem så här. Dagens Media, citat. Epoch Times är en del av ett globalt medienätverk som sprider desinformation och propaganda. Men då förklarar man inte närmare på vad som menas med det uttalandet. Slutcitat. Ja, det snackar om att skjuta sig själv i foten. Alltså Dagens Media, det är väl det som är just exakt det de säger. Ett globalt medienätverk för att censurera och kontrollera vad som får sägas, vad som får uttryckas och vad man får visa folket för någonting. Va? Och det stavat Bonnier då. Så att, men Schibsted finns med på turen också, på resten av media. De, har ju, de är i samma båt. Ja, de är i samma båt. De äger TT tillsammans ungefär 49-49. Så att, jag menar, det här är riktigt utstuderat. Det är liksom ingen slump att alla de här mediehusen, som, eller tre tidningarna ska jag säga, Aftonbladet, Dagens Nyheter och Svenska Dagbladet, använder exakt samma formuleringar när de rapporterar om någonting. Nej, det är ingen slump. Och TT censureras ännu hårdare. Där har de direkt inflytande då, Bonnier och Schibsted, om vad som får säga och inte. Och det vet redaktionscheferna. Och de, så att säga, redaktörerna och journalisterna där, de är ju bara marionetter som bara står på tå och uttrycker det som de är helt övertygade om. Det står inte i papper förstås, utan de vet vad som får sägas och inte får sägas. Man skulle exempelvis aldrig kunna slänga ut en TT-artikel för distribution till alla tidningar om att klimathysterin är en bluff från början till slut. Det är ett exempel bara på ett sånt som aldrig skulle släppas från TT. Nej, men det finns en annan artikel som jag hade tänkt vi skulle prata om, att just det här med klimatbluffen, att det är ju medias favoritämne. Alltså, ja, det har varit i alla fall under flera år, va? Nu börjar kriget ta över lite grann, va? Men så är det. Det visas också att många har tröttnat på den här klimatbluffen och klimatalarmismen, ska man säga. Och det här med klimatångest och liknande. Va? Jag har till och med själv hört tjejer som har suttit på tunnelbanan när jag bodde på Stockholm. Och sa liksom så här, ja, jag går som psykolog nu för att jag har klimatångest. Och det kanske var sex år sedan. Någonting sånt där. Ja. Och det är en verklighet. Va? De har lurat, de har förstört svenska folket. De har, och då får man såna här avatarer som Greta Thunberg exempelvis. Va? Som sitter där. Och många då ungdomar då som ansluter sig, så här fungerar det. Det här är utstuderat, sofistikerat system för att hjärntvätta till folk. Deras agenda och syfte med det hela, det är helt annorlunda än vad folk tror i gemen. Ja. Kan lägga en länk också till Fritz Nytts artikel som kortfattat tar upp just det här med TU:s reaktion och Dagens Media. Det finns även någon länk där till Dagens Media. Ja, det finns en länk där till Dagens Media. Ja. Då kan man se vilka kolsupare de ja, är. Ja, exakt. Ja. Okej, det får bli Dagens Lunchklubb med detta. Och vi får väl se vad som händer, om det blir ett ytterligare program idag. Jag är på jobbet, men jag har ju några raster emellan varven just nu också då. Är jag på lunchrast, så vi får återkomma om det händer något spännande. Vi får se utvecklingen här, va? Under veckan. Exakt. Tack publiken, så hörs vi igen, och tack Öystein. Ja, tack.